Jo, den måste vi tyvärr lämna, men vi ska göra det på ett mjukt sätt, erinrande er om en av världshistoriens största sanningar. Lite fantasi gör guld av vanligt grus. Utan fantasi blir snuset alltid snus. Den ger en glassglad hallucination av hallon och citron åt ditt liv. Men utan drömförmågan blir din glassstrut blott en tom och kexikon. Livet är en bok, men utan fantasi, rätt och slätt en ouppsprättad klump som ingen bläddrat i. Till ingen nytta skriven ligger den där övergiven. Allra bästa papperskniven heter fantasi. Lite fantasi, lite fantasi.